Sofia Olofsson, Västerås Yrsta HFs damlag. Den 26 december på annandagen så är det match mot Skövde HF. Det är lite nypremiär i elitserien igen efter en månads uppehåll. Vad tror du om matchen på annandagen? Jag tror att det kommer vara en jätterolig match att titta på. Jag tror att vi kommer tycka att det är jättekul att få spela lite på riktigt igen. Vi har ju kört någon liten träningsmatch mot A-pojkar och sådär, men det är inte riktigt samma sak. Så det ska bli jättekul. Träningsmatchen mot A-pojkar är jätteviktigt och jag hörde talas om att ni slog våra A-pojkar. Ja, båda matcherna. Ja, och hur gick det för Skövdes damlag när de spelade mot sina A-pojkar? Ja, de förlorade tror jag. Ja, okej. Okay. Ja. Det kan vara lite omen inför matchen på annan dagen. Ja, vi får du har spelat i Skövde, Sofia. Vad har du för erfarenhet av det laget? De springer ganska mycket och har ett ganska tufft försvarsspel. Så vi kommer ju bli straffade om vi spelar slarvigt. Så, och det är ju något vi vet om. Så det är ju bara att spela med de reglerna. Liksom. Ni har ju kunnat träna länge nu, en hel månad, på att undvika att spela slarvigt. Har ni tränat mycket på den tekniken? Ja, men definitivt. Det är ju något vi behöver jobba med hela tiden. Det är ju, vi hade ju rätt mycket tekniska fel sista matchen mot Skuru. Så det är ju något vi behöver jobba med. Ja. Om ett tag så är julafton och sen blir det annandag. Vad längtar du efter mest? Tomten eller matchen på annandag? Matchen. Det är klart att man längtar efter att få spela match. Det är ju EM och man blir extra peppad och tittar på alla matcher som är på TV. Så. Och du har sett en annan match där nerifrån, kan jag tänka mig. Ja, igår såg Sverige, vi tre i rad. Och Sverige kommer nu när vi spelar in det här att spela semifinal imorgon mot Norge. Och när ni hör det här så kanske ni vet hur det har gått, men hur tror Sofia att det kommer gå? Alltså jag tror att det kommer bli en tuff match, men Sverige har definitivt chans. Och de har spelat, om de spelar så bra som de har gjort när de har spelat som bäst, då kommer det gå. Och vinner de semifinalen, då vinner de finalen också. Ja, lika gärna, det tycker jag. Då kör vi på det. Ja. Och sen hälsar vi alla hjärtligt välkomna hit till Bombardier Arena annandagen 26 december klockan 15. Och för de som inte kan komma hit, kolla matchen på webben. Västeråsyrsta.se. Ja. Tack. Tack.